mitt namn är Linnea och jag jobbar som fotograf i norra Sverige. Det är jag som kommer att leda fotolabbet under kulturkarnevalen och det riktar sig till alla som vill utveckla sitt fotograferande. Det är jättefint om ni har en egen kamera att ta med, men om ni inte har det så är ni hjärtligt välkomna att delta ändå. Vi kommer bland annat att gå igenom hur man fotograferar i manuellt programläge, då jag anser detta vara nyckeln till frihet inom fotografering. Det hjälper verkligen för att du ska få den känsla du vill ha i dina bilder. Och om man behärskar att fotografera i manuellt programläge så kan man fota med vilken kamera som helst. Så vi kommer att gå igenom bland annat det och sen kommer vi gå ut och fotografera så att ni får öva på era nya kunskaper med en gång och ställa frågor under vägen. Sen kommer vi avsluta med genomgång av de mest användbara verktygen i Adobe Lightroom och Photoshop. Så att ni får redigera bilderna ni har tagit med antingen kamera eller smartphone. Och få hjälp under tiden ni redigerar. Så hjärtligt välkomna att delta på Fotolabbet. Hoppas vi ses där!